Wannerberga TV presenteras av Sandbergs smide och mekanisk verkstad. Höjer porslin. Sparbanken Evetofta. Ja. Kring klubben här ikväll, lite impulsivt efter en 4-0-seger mot Önnestad här nere på B-plan. Vi börjar väl där. Johan, vad tycker du om matchen då? Stabil match, absolut. Ända från backlinjen till anfall och dessutom Tobbe som gör en jätteinsats. Får gratulera till målet, det måste vara skönt va? Ja, det satt långt inne. Men det är kul. Ja, det är det. Bra jobbat Johan. Jena, vi svänger över. Andra gången du är med i TV, du är med Johan. Det är roligt att ni är här förresten. Vad tycker du om matchen då, Jena? Som Johan sa, väldigt stabilt. Kontrollerat. Ta ledningen tidigt. Kan spela av där. Står 1-0 på så. Ja. Sen 2-0 ganska tätigt på andra där. Så att, då kändes det så klart faktiskt. Ja, det är skönt. Jag vet, vi blickar tillbaka lite. Vi börjar när vi får 2-1 sen borta mot Vibi. Då vi också vinner med 3-1 va? Vad fel? Nej, ingen som kommer ihåg så långt bak till. Skit det. Vi tar föregående match. Venestad, det var tufft här hemma förra helgen, Jena. Det var jobbigt va? Det var jobbigt, ja. De var rätt tunga möten. Stora, starka. Ja, jävligt hårda. Så det var tungt. Men det måste ändå vara rätt starkt att vi klarar av det. Och vi vänder ändå 0-1 på nästan 30 minuter och vinner 3-1. Ja, och just det att jag tycker att vi gör inte vår bästa match från sist och andra, men ändå vinner vi, det är en styrka i sig. Det är riktigt starkt måste jag säga. Johan, nu då, senaste matcherna, fick chans att få start förra matchen, gick lite knackigt och ser på det. Ja, vad ska man säga? Får man chans så ska man ta den, jag gjorde tyvärr inte det förra matchen. Kriga på helt enkelt. Vi håller då. Ja. Ja, om vi nu blickar framåt då. Det är 2 omgångar kvar. Vi har Enaröjd och vi har Jönsjö borta. Jena, hur ska man se på slutet? Vi är just nu faktiskt serieledare också när vi flyger till Magaluf på fredag här. Hur skönt känns det, Jena? Jätteskönt, såklart. Vi sätter jättepress på både Jönsjö och Näsum. Om det blir vinst för det ena laget så ja, det blir tufft för de andra. De hankar efter dem, men... Ja, vi får ta en match för taget. Enaröjd först nu. Den ska man vinnas. Vi får hålla oss kalla med ord. Vad tror du om lördags match mellan Jönsjö och Näsum, vilka tar du? Jag tror faktiskt på Näsum, visst. Jag är Micke Nilsson med, så det är svårt för Jönsjö. Ser farligt. Johan, vi kör samma fråga där. Ja, nej, det är som Jens säger. Det är 2 tuffa lag som möts. Som sagt, Micke Nilsson är ju en otroligt bra fotbollsspelare och han är ju en riktig game changer också. Han är viktig för Näsum. Så vi tror alltså också på Näsum-seger då? Ja, jag skulle nog kunna säga det. Vi får se hur det blir. Johan, fredag är det dags för Magaluf. Jena får tyvärr inte följa med. Har någon förklaring? Varför? Ja, så är det. Man är ju familjefar. Ja, det är rätt. Och är lite där ute.
Ja, oj. Johan, vi åker fredag. Hur ser du din första resa med klubben här och förväntningarna? Jag vill ju först börja med att jag är ingen elitidrottare. Nej, det ser vi på dig. Så det ska bli skitkul. Ja. Grabbarna. 20 grabbar i Vanneberg. Åker till Magaluf. Vad hoppas du på? Fest. Ja. Tror du det blir då? Tveksamt, men jag ska göra vad jag kan. Ja, det är bra. För du har varit med för så det får ni se upp. Jena, hur många snaps kommer du få under helgen och nästa vecka här? 267. Ja, det låter bra. Vi påminner alltså, nästa match för Vanneberga är nästa lördag. Inte den lördagen som kommer utan nästa. Då är det Eneröd IF vi möter här hemma som tyvärr redan är avhängda och får rikta sig in på kvalspel. Tills dess, ha det för jävla bra service. Tack ska du ha. Tack. Tack.